Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om ni undrar vad jag har på ögonen och ansiktet, så är det faktiskt två videor som jag spelat in idag. Och de kommer på kanalen kanske nästa vecka. Jag vet inte riktigt när de kommer, men de kommer. Det är i alla fall en H&M face stick recension och wear test som jag håller på att spela in idag. Och när jag använder Beauty Bays nya palett. Så det kommer. Men idag så ska vi prata om skönhetsemptis. Emptis är alltså en serie där jag pratar om mitt skönhetsskräp och allting som jag har tagit slut på. Det är ett utmärkt tillfälle för er att få veta vad jag tycker om sheet masks, hudvård, kroppsvård, hårvård och sådär. Jag har mycket den här månaden. Lite smink, mycket sheet masks, en hårfärg och lite så. Så att jag hoppas att ni är taggade på den här månadens emptis. Annars så syns vi i nästa video. Men nu så hoppar vi direkt in i min emptis. Och det första som jag har tagit slut på är någonting som jag har kämpat med för alltid. Och det här är L'Oreal Professional Paris vitamin och color och bla bla bla. Det här är en, jag vet inte, alltså det är en gigantisk tub med hårmask helt enkelt. En återfuktande och, alltså, vad heter det, färgbevarande hårmask helt enkelt. Gud vad svårt det var att säga. Och jag gillade den här helt okej. Den luktade gott, den var väldigt dryg, den var väldigt bra, men den var väldigt väldigt dyr. Jag kommer inte riktigt ihåg vad jag betalade för den här. Jag köpte den på en utav frisörerna nere på stan när när jag slutar använda Maria Nila, vilket är väldigt väldigt länge sedan. Men hårmasker går inte jag igenom så jättemycket. Men nu har jag verkligen försökt att fokusera på den här, så att några tar slut, för att jag har flera stycken igång. Tyckte om den, kommer inte köpa igen. Jag har hittat bättre varianter. Så. Sedan tänkte jag, jag vet inte riktigt hur jag ska göra det här, hur jag ska kunna hålla i allting, men den här tänkte jag prata om. Jag har pratat om den i några andra videor nyligen eller som snart kommer, och det är det här nämligen. Det här är Origins Drink Up Intensive Mask, och det här är min favorit nattmask, återfuktande mask. Jag använder den här som nattkräm och den kommer i en helt fantastiskt ljuvlig doft. Älskar denna, de har gjort de förpackningarna nu, de är lite mindre, kostar lite mindre och ser lite annorlunda ut, men det är precis samma produkt. Älskar denna, kommer köpa om, inte precis på sekunden nu för att jag har väldigt mycket masker som jag testar just nu, men jag kommer att köpa den igen, det kan jag lova, för det här har varit min favorit i flera flera år. Och som sagt, tittar ni på mina årsemptis eller sådär nyligen, så vet ni att jag gjorde slut på ganska många sådana här förra året. Sedan har jag lite till kroppen. En sak som jag har gjort slut på är det här. Det här är Almond Milk Body Yogurt ifrån Body Shop, och det här är alltså en geléformula på body lotion. Det kommer liksom, den är lite såhär dallrig liksom. Och den här har vunnit bland annat Elle Awards för bästa kroppsvård i år. Och jag älskar denna, jag köpte den när jag jobbade på Body Shop nu. Och älskar denna, den är jättekanonbra. Jag har flera andra dofter som jag kan komma till snart. Den går in fort i huden, den lämnar en god doft. Den är väldigt väldigt dryg. Tycker väldigt mycket om den på alla sätt och vis. Jag har en eller två andra dofter hemma som jag inte har gått igenom än, och det kommer jag gå igenom först. Men så här års så använder jag egentligen body butter mest, sådana som är lite tjockare, och de går jag igenom som smör. Det här är mer typ om jag ska, oj jag är jättetorr på armbågarna eller armarna innan jag ska filma, eller innan jag ska bara ut genom dun lite snabbt, så att jag inte vill ha ett tjockt lager body butter liksom. Och därför är den här jättebra. Jag brukar säga att det här är dagkrämen och mitt body butter är kvällskrämen. Men I love this, kommer alltid att köpa om, men inte kanske just nu för att jag har några andra dofter. Apropå då till kroppen, så har jag två stycken, just det, body butter. Jag har en, båda är juldofterna. Det här är Berry Bon Bon och det här är Vanilla Marshmallow. Jag älskar dessa, ni vet att jag går igenom body butter som smör. Jag håller på med en banan just nu, så där får ni väl höra om i nästa månad ändå. Och sedan håller jag på med en till, jag kommer inte ihåg vilken det var, jag öppnade för några dagar sedan. Men jag går igenom ungefär en och en halv till två sådana här i månaden. Vissa tycker att det är jättemycket, och vissa har jättemycket problem med det. Men alltså jag är torr som fnöske, och om jag inte smörjer mig, vilket jag har försökt att låta bli många perioder för att se om det blir bättre, så är jag så krackelerad så det finns inte. Och jag har pratat med min hudläkare om det, och han säger att det är lugnt om jag klarar av parfymeringen i Body Shop, så använd dem. Men
Det är ingenting som kommer torka ut min hud över tid, som många påstår, bara för att de tycker att jag använder mycket body butter. Jag går igenom väldigt mycket body lotion. Och det här är mina favoriter forever. Och den här vanilla marshmallow var min absolut favoritdoft. Jag har en vanlig body lotion, alltså på pump, i den här doften kvar, som jag har vid datorn, som jag smörjer lite ibland. Men den använder jag mest för att den luktar så jävla gott. Berry bonbonen var okej, inte favorit, men den luktade gott. Men den här, amazing. Då är det många body butter jag kommer ha gått igenom i år, när det här året är slut alltså. För att jag sparar ju allt mitt skönhetsskräp till ett års empties. Så det ska bli spännande att se. Någonting annat som jag har tagit slut på är en sminkprodukt. Och det är Too Faced Hangover Replenishing Face Primer. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter ever. Den är återfuktande, den smoothar lite grann. Förlåt för mitt slem, det här med sjukdom vet ni. Den återfuktar så himla fint, den lägger sig fint, den lägger sig inte som en hinna, den är silikonfri så att det blir inte det här, ni vet, i vägen. Och så älskar denna. Och faktum är att jag har faktiskt fått en ny sån här. Jag har inte köpt en ny, utan jag har fått den utav Josefin, ni vet, Josefin Kylleman, Josefins smink. Hon är amazing. Och när vi var i Stockholm så fick jag henne sån här, för hon bara, ja, jag har hört att du älskar den här. Så jag fick den utav henne, så jag har en mer eller mindre helt ny sån här. Så jag är jättetacksam och glad över det, för det här är holy grail status. Jag har en till sminkgrej, det kommer kanske lite fler sminkgrejer, inser jag nu. Det här är Makeup Stores Sculpt Excellence Foundation i färgen Cashew. Det här är en av mina absoluta favoritfoundations ever. Det är inte så konstigt att det är mina favoriter som tar slut när det kommer till smink. Jag kommer 100% att köpa om den här, men inte just nu. Alltså jag har, ni ser de här lådorna här, Alex-lådorna, jag har två proppfulla sådana med foundations. Så att jag ska inte köpa någon ny sån här just nu. Jag gillar att testa nya foundations, hitta nya så. Men den här kommer jag alltid gå tillbaka till. Den här är så himla bra. Bästa makeup store ever alltså. Sedan har jag tagits ut på en handkräm. Och det här är Luminous Nourishing Hand Cream. Och den här är i collab med Moomin-rallen. Och det här är alltså en handkräm. Jag tror att vi fick den här i adventskalendern. Kan det vara så? Älskade den här i alla fall, den kändes jättebra. Och din fort, men var ändå, nu slängde jag korken. Och din fort, men den var ändå fet. Och den återfuktade väldigt bra, den var väldigt dryg och den luktade väldigt gott. All good things. En till liten grej från Lumina är Nordic Sea Glow Reveal Peeling Mask. Det här är en mask som inte, jag vet inte varför den heter peeling mask. Alltså, eller jo, jag förstår nu, men okej, vi säger så här. Från början så trodde jag att det skulle vara en sån här peel, ni vet. Peeling mask, så. Men det är ju för att den pilar. Förstår ni, för att det är vitamin C i den. Men det tog några gånger när jag bara, ja fan, gör jag för fel. Men jag tyckte den här var helt okej, ingenting speciellt. Den här fick vi också i adventskalendern, tror jag. Jag håller på att gå igenom några sådana här små från Lumines. Jag gillar överlag Lumines masker väldigt bra, men de är bara okej. Priset är också helt okej. Jag vet att de brukar ha en del erbjudanden, vet, så här 20% på Lumines på typ Åhléns och sådär. Då kan det vara värt att snägga upp den där. Och den här gillade jag bäst av dem jag har testat hittills. Jag har en som jag absolut inte tycker om, som ni får höra om i framtiden, men den här är jättebra. Och jag känner verkligen att jag får det här glowy, typ så här lite friska looken utav den här. Sedan har jag en The Body Shop Peppermint Candy Cane duschtvål. Den är, det hade kanske funnits någon gång till här i scen nu, men nu får det vara, nu hamnar den i min lilla låda här uppe. Det här är en duschtvål, jag älskar Body Shops duschtvålar, inte några konstigheter heller. Det är också en sån här grej som Body Shop gör för jävla jävla bra. Den här luktade jättegott, verkligen såhär peppermint, alltså polkegris. Superbra, jättehärlig. Jag är ändå glad att den är slut, jag tror inte jag har några mer i peppermint grejer nu. Kanske en handkräm. Men jag är ändå glad att de är slut, för att de tar över väldigt mycket. Jag kan inte ha någon annan parfym eller sådär när jag använder de här, för de är väldigt pepparmintiga. Alltså jag har ingenting emot det, men ibland så vill jag kunna använda mina andra grejer i kombination. Och nu när bodybutteret är slut i den här, så är jag glad att den här är slut, för att jag kan inte använda, alltså jag hade vanilj bodybutteret samtidigt, så det blev inte så bra. Men amazing ändå. Vi har lite blandat här. Jag har lite sheet masks, jag tar dem lite snabbt då. Holika Holika, jättebra, tycker jättemycket om. Look Fantastic har jag köpt dem på. Några sådana här avsmittningsservetter, jag visar bara en, men jag har en hög till. Man använder framförallt om jag är från Gundry, brukar köpa dem billigt på Ullared. Framförallt för att ta bort swatches, rensa upp under ögonen när fallouten har hamnat. Ja, men det är sådana saker, superbra. Lite för torra för min smak. Den här gillade jag inte alls. Det här är Incredibles Sparkle Like a Unicorn. Jättekonstig mask, superliten såhär sheet.
hård sheet, den satt liksom inte fast, den var inte blöt nog och den gjorde absolut ingenting för min hud. Så den tyckte jag inte om. Den här gillade jag jättemycket, det här är Kix Beautys egna. Det här är deras Serum Infused Biocellulose Sheet Mask for Instant Moisture for Soft Skin. Jag gillar de här jättemycket, skitbra, verkligen kanonsnyggt. Bra jobbat Kix. Och det här har varit min favorit hittills, det här är Mask Plus Sustainable Skin och det här är deras Aloe Vera Witch Hazel Blueberry Moisturizing Sheet Mask. Den här gillar jag jättemycket, fitten är jätteskön, de är ordentligt blöta utan att droppa, sitter fint på ansiktet, sitter kvar, ger en jättegod effekt, verkligen så här plumpad, återfuktad, bara bra saker om de här. Jag har bara någon kvar utav Mask Plus, de här fick vi på Daisy Expo, jag har en kvar tror jag, älskat dessa. Älskat, älskat, älskat. Är det någon sheet mask utav de här som ni ska köpa så tycker jag den här. Eller möjligtvis Holika. De är lite billigare, gör lite mindre. Men det beror på ofta man sheet maskar. Om man vill ha någonting som verkligen gör någonting för huden, typ inför ett event eller för klubben eller någonting, så är detta asbra. Nu ska vi se här. Sedan har jag också färgat håret som ni kanske ser. Jag använder den här oftast. Jag använder inte alltid den här. Det viktigaste med min hårfärg är att jag inte... vad heter det, använder blåsvart för, utan jag använder den varmsvart eller vad man ska säga, för att när mitt sen fejdar så ser det inte klokt ut när det är blåsvart. Det här är som min favorit, det är Schwarzkopf Natural and Easy. Har använt den i flera år. Innan använde jag alltid Moods svarta, inte den blåsvarta, de har en blåsvart också. Men sen de bytte till palett eller vad det är, alltså ägaren, så är de inte alls lika bra längre. Så jag har gått över till de här från Schwarzkopf. Sedan ska vi se här nu då, bara så att jag inte något glider under här när jag plockar med mitt skräp. Ett torrschampo från Kronan, så har jag gått igenom bara ett bränner den här månaden, bra jobbat! Det här är i alla fall mitt absoluta favorit torrschampo för att typ rengöra. Alltså den gör, det är verkligen det jag använder till, inte för att ge volym eller struktur eller någonting, utan det är för att göra mitt hår mindre fett. Då är det här mitt absoluta favorit, det lämnar ingen jobbig beläggning, det irriterar inte min hårbotten, lägger sig inte som en hinna över sminket, ni vet, alla bra grejer. Och det här är mitt absoluta favorit och ett sånt har jag gått igenom, pratat om förut. Sedan har jag faktiskt nästan gjort slut på, det är kanske en omgång eller två i den här kvar, men inte mycket. För att nu har den helt enkelt gått ut och jag har så mycket andra skrubbar så att jag känner att den får gå. Det här är Body Shop Vitamin C Glow Revealing Liquid Peel. Det är som en sån här, som en kräm, så lägger man det på ansiktet, låter sitta en minut och sen så skrubbar man. Och då liksom lyfter den kemiskt all död hud och smuts och sånt. Jag tycker om de här, jag tycker att det är ett bra köp, Body Shop har flera olika av de här. Men jag kommer inte köpa om för att jag tycker bättre om... Nej, jag vet fan faktiskt. Nej, men jag har andra jag tycker bättre om, det är den andra anledningen. Jag tycker jättemycket om den. Den gör det den ska, den gör det den säger att den ska. Den är väldigt snäll, den irriterar inte som en sån här med korn kan göra. Men det är inte min favorit helt enkelt. Det är ingen svårare än så. Nu ska vi se här. Sedan har jag två sminkgrejer igen, jävlar vad mycket grejer. Det här är en Duo Lash Glue, den gröna som ni ser i min ganska äcklig. Den här har jag haft väldigt, väldigt länge och det är lite kvar i den, men den har liksom blivit, det är inte en liquid längre, det är som en klump. Och jag har köpt ett nytt helt enkelt. De här är billiga, de här är så bra. De irriterar inte mina ögon, de irriterar inte mina kunders ögon. Det här är min personliga, men ni förstår vad jag menar. Den här irriterar inte någons ögon. I love this, det här är amazing på alla sätt och vis. Rekommenderar 100%. Sedan har jag gjort slut på en dip brow pomade ifrån Anastasia Beverly Hills. Eller jag tror i alla fall det, ja. Okej då, jag hade kunnat måla ögonbrynen en gång till. Och jag är jätteglad att den här är slut. För att den färgen, alltså det här är fel färg. Jag brukar använda granite och gjorde innan. Men så hade jag en dark brown och bara, jag använde slut på den. Men nu har jag rätt färg i och det ser mycket bättre ut till mitt hår. Förut såg det okej ut när jag hade så mycket utväxt och det svarta var väldigt urfärgat. Men nu när jag har svart svart igen så är jag väldigt glad att dark brown är borta. Så amazing, älskar den, jag kommer alltid att gå tillbaka till dip brow pomaden. Men nu har jag också sagt att jag tappade den här på golvet. Nu har jag också sagt att nästa gång dip browen tar slut, det blir ungefär kanske till efter sommaren eller i sommar, så ska jag testa K-brow från Benefit tänkte jag. Den har jag hört är bra. Jag använder lite annat emellanåt också för jag har en hel hög med ögonbrynsprodukter. Men dip browen är min absoluta favorit. Sedan har jag en wet wipes ifrån eCooking, det här fick vi på Expo, Daisy Expo i januari. Och jag gillade den här jättemycket, de här var kanon, de rengjorde verkligen min hud bra. Tog bort smink, smuts, allt sånt där, kanonbra.
Sedan fick vi också den här på Expot faktiskt. Det här är från märket Davines och det är deras Quick Fix Circle. Och jag älskade denna masken. Jag har dock inte hittat dem på nätet, så om ni vet att jag kan köpa Davines såna här masker. Jag vet inte om de bara kommer såna här engångsförpackningar eller de kommer typ i burkar, men jag behöver denna i mitt liv. Så himla bra. Det var en sån här verkligen, du vet, den har hyaluronic acid och red clay, så den var både rengörande, återfuktande. Bara bra saker. Älskade denna så mycket. Så om ni ser de här, oj, let a girl know, luktar så gott också. Sen har jag en rengöring ifrån Omoravitsia. Det här har jag haft några gånger när jag har rest, båda gångerna till Stockholm, när vi var i Skåne sist och sådär, för att jag ska slippa ta med mina stora rengöringar. Den här fick jag i någon utav adventskalendern, undrar om det var Look Fantastic. Omoravitsia är, jag vet inte om du uttalar så, men det är ett polskt, tror jag, märke, ett väldigt, väldigt dyrt sådant. Och jag gillade den här jättemycket, men bara som en rengöring, inte för att ta bort smink, det gjorde den inte. Men för att rengöra huden, jättebra. Den luktar också lite så här eukalyptus, så om man är känslig mot det ska man hålla sig borta. Sen har jag gjort det slut på en handkräm. Det här är sån här som jag har i min handväska alltid. Det här är Almond Milk och Honey for Sensitive Dry Skin, också Body Shop. Superfavorit, alltså Body Shop gör mina favoritgrejer till kroppen, det är bara så. Amazing, älskar den här doften, det är som sagt en av mina favoriter helt. Så amazing. Någonting som jag pratade om förra månaden var att jag fortfarande tar kollagenfillerna ifrån Nordic. Det är ju alltså kosttillskott. Och jag tar fortfarande de här Skincare Hyaluron Shot. De här har jag dock varit lite slarvig med. Inte med kosttillskotten dock. De har jag tagit varje dag. Och vill ni höra mig prata mer om det så kan ni titta på förra månadens Empties. Och sedan har jag också gjort slut på en Nip and Fab Exfoliate Glycolic Fix Daily Cleansing Pads. Och det har helt enkelt varit såna här cleansing pads som har varit fördränkta. Och den här burken ska jag kvar så jag kan göra egna såna här. Men de här har jag alltså haft med mig när jag inte har kunnat tagit med min stora Glow Tonic från Pixi. Och ändå har velat ha lite riv med mig. De här var jättebra, jag skulle kunna tänka mig att testa full size ifrån de här från Nip and Fab. Men de har jag i alla fall tagit med. Jag är färdig. Det var allting som jag hade gjort på den här videon, eller den här månaden. Hoppas att ni tyckte den här videon är kul. Jag vet att ni brukar gilla Empties. Jag ber om ursäkt för snörvlandet och min fula näsa som inte har något smink kvar på sig. Men jag hoppas att i alla fall att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan du går om du tycker om den här typen av videor. Det kommer en typ varje månad om jag tycker att jag har tillräckligt, vilket jag obviously har eftersom den här videon är 17 och någonting minuter lång. Ha en jättebra dag och så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!